Den första gemensamma träningsveckan är på väg att ta slut. Men innan det blir helgledigt dammades en gammal HV-klassiker av. Nämligen hinderbanan Ravinen. Runt på asfalten. Först ett kan man säga, uppvärmningsvarv. Och sen kommer vi starta härifrån och köra 3 stycken hela varv hinderbanan. Och sen kommer vi köra 6 stycken gånger på denna sidan utav bäcken. I de här kan man säga, lite kortare, brantare backarna. Men vi tar instruktionerna här sen. Men vi kör ett uppvärmningsvarv.